föräldrar, ni måste börja hålla koll på era barn. För att det finns väldigt många föräldrar som inte vet att ens barn ens hänger på internet. Det finns massor med kurser också som man kan ta del av ifall man är förälder. Så att det går att titta och det går att hålla koll på vad sina barn gör på internet. Men det första skulle jag säga är att kolla, fråga dina barn när ni sitter och äter. Vilka appar använder du? Är det Instagram, är det Facebook, är det Snapchat? Ta efter, ladda också ner de apparna och håll koll på vad ditt barn gör därifrån. Det finns dels program som man kan installera, men det är lite integritetskränkande kan jag tycka. Utan att sitta med en halvtimme om dagen, bara diskutera vad man har besökt eller vad man spelar. Och även om man inte är intresserad av till exempel dataspel själv, att sitta med och försöka förstå vad spelet handlar om. Om du har mer koll på vad dina barn gör, desto mer kommer du också förstå dem. Titta på YouTube tillsammans med dem. Vi finns några stycken som är era barns Ange faktiskt.